När det gäller styrketräning för en uthållighetsidrott som cykling, så till att börja med så kan man säga att man kan välja två vägar när det gäller antal repetitioner man tränar. Antingen tränar man väldigt många repetitioner, vilket gör att träningen blir väldigt uthållighetsspecifik. I princip är det inte styrketräning, utan det är uthållighetsträning för de individuella musklerna som tränas för just den styrkeövningen. Eller så väljer man att verkligen satsa på styrka och kör inte särskilt många fler än 5 repetitioner. Vi kan säga upp till 6 repetitioner med en ganska tung belastning för att verkligen jobba på styrkan. Så att hela skiktet mellan 7 repetitioner och kanske 20 repetitioner kan man egentligen hoppa över som cyklist. Styrketräningens vara eller icke vara inom uthållighetsidrotten har varit ganska omdebatterat de senaste åren. Generellt sett kan man säga att det är inte dålig träning, även om det inte är klarlagt att det är superbra träning. Så att byta ut ett cykelpass mot ett styrkepass kan absolut vara en bra idé. Det finns vetenskapligt stöd för det, men jag tror de viktigaste anledningarna till att göra det är att det är praktiskt och smidigt för väldigt många. Exempelvis att springa ner på gymmet på lunchen i samband med jobbet, eller att göra det till och från jobbet, eller just att kunna göra det i hemmets lugna vrå. Enkelt och snabbt. Så att praktiska detaljer är nog den viktigaste anledningen till att köra styrketräning som cyklist. Om man har bestämt sig för att köra styrketräning, man vet hur många repetitioner man ska köra och man vet ungefär vilka övningar man ska köra, hur ofta bör man träna? Ja, där kan man väl egentligen säga att har du valt att göra det, så minst en gång i veckan. Sen beror det lite grann på mer praktiska detaljer om du väljer att köra 2, 3 eller 4 gånger i veckan för den delen också. Men minst en gång i veckan tycker jag man ska träna de här styrkeövningarna. Inför ett styrkepass är det naturligtvis bra att värma upp lite grann. Hur mycket du värmer upp har väl att göra lite grann med vad du har för tillgång till för uppvärmningsutrustning. Om du ser på ett gym kan du värma upp på en crosstrain eller en roddmaskin hemma. Kanske lite vanlig Jane Fonda aerobics. Ett annat väldigt bra sätt att värma upp är att använda sin jobbpendling på cykeln som uppvärmning eller nedvarvning efter ett styrkepass. Hoppas allting kommer gå bra med träningen och lycka till!